Dags igen. Efter 4 program bör man bli lite varm i kläderna. Sist blev det en härlig farsartad afton med alla klassiska ingredienser. Det började redan i farstun när en höggravid Rakel Molin gjorde entré. Och fortsatte i gammal god farsanda med Markus Krunegårds slingrande lögner om sitt pass. Vem har inte ett lägg? Varför har man inte ett lägg? Ni har ett pass, men ni är borta ibland. Söndagarna. Flamsigt och tramsigt och väldigt roligt. Tagning 38. Rakel försöker dricka blåbärsvin. Tagning 39. Sluta! En underhållande kväll på alla vis. Men kvällens avsnitt är kanske ännu bättre. Får man säga så? Bläckfisk ska det bli. Både jag och Mauro älskar bläckfisk. Och ikväll har vi som mål att utbilda just dig i konsten att laga till det här delikata havsodjuret. Vi kommer att göra varsin variant, sen får vi se vilken gästerna gillar bäst. Det blir en ovanligt ärlig afton. Hemligheter ska luftas. Och då kommer en kvinna framför mig, va? Michelle, vad säger du? Michelle Pfeiffer. Ingen kommer undan. Vi avslöjar dåliga skådespelare och skrupellösa kvällstidningsjournalister. Ja, men det är ju sådana där jävlar som det är som att gå ut på ett minfält liksom. Ja. Jag bestämmer sig. Jag låter så jävla dum i huvudet. Pinsamma fylleminnen. Jag har en virre här, sen. Bra, säger jag. Och den tömmer vi. Och trassliga uppbrott. Så får jag en sån här total panikattack i princip. Ja, jag måste åka hem och separera. Men framförallt blir det en kärleksfull kväll. Alltid någon som blir... Stormvarning dock för Mauro. Han har alltid en dolk i bakfickan. Alltid någon som blir... Då så, då daskar vi igång lite klassisk tv-underhållning, pojkar och flickor. Idag ska vi få fint besök och då ska vi göra något som Plura och jag har väldigt svårt att förstå. Men någonting som de allra flesta svenskar tror jag är lite rädda för. Ja, precis. Bläckfisk verkar folk vara rädda för. Av någon anledning. Det tycker jag vi ska slå ett i bräschen för. Ja, vi ska göra lite reklam för bläckfisk och hur... Så vi ska göra 2 varianter. Yes. Mauro gör sin variant med rödvin. Den kokar i rödvin. Och jag gör en variant där den kokar i sitt eget spad, helt enkelt. Man, yes. Ingen vätska alls. Må bäste man vinna, etc. Men mitt recept, måste jag bara säga, den är från en kvarterskrog där jag brukar vara på sommaren ibland. Och som drevs av den suraste kärringen i byn. Och de tog inte cash. Och hon såg på en som någonting som katten hade släppt till. Och i Italien alltså? Nej, i Frankrike. I Frankrike? I Provence. Mm. Men man gick dit och fortsatte bli förolämpad gång efter annan för att faktiskt få äta den här, bland annat den här rätten som jag skrev. Bläckfisk à la trinquette heter det. Då kör vi. Yes. Vi har alltså lite olika sätt att tillaga den här lilla besten. Det här behöver du när du kan glädja dina gäster med Mauros förrätt. Minibläckfisk, rött vin, potatis, olivolja, vitlök, röd chili, skälkselleri, bladpersilja, vitvinsvinäger och citron. Vi ska ta ungefär 3 armar idag. Det här är ju slabbigt. Vi ser vad vackert. Ja, en sån där stor bläckfisk är man ju nästan själv lite rädd för. Sen går de här rakt ner i kastrullen här. Så är det ingenting. Man behöver ingen salt för att... Den är ju så salt, den har ju levt i saltvatten hela sitt liv. Så att... Det här är väl en väldigt enkel tillagningsmetod? Det här är ju det enklaste man kan göra. Det gäller bara att komma över den här bläckfisken. Men det går att beställa i fiskaffären. Så, de här 3 armarna går i. Sen kör man på värmen här. Låter det konstigt att koka armar? Gör det bara, du behöver det här. Bläckfiskarmar efter behag. Chili, persilja, olivolja och citron. Rullar vi?
Hörrni, hur länge har ni känt varann? Vi lärde väl känna varann egentligen i och med att Eldkvarn... Var det inte när ni hamnade på samma skivbolag som min gamla orkester? Ja. Och det är väl 83-84 någon gång, va? Exakt. Så det är väldigt många år sedan. Ja, så ska jag hjälpa dig med något, sen tog kanske. Vi gengasbilen ut till världsutställningen på Djurgården. Och så flög vi luftballong hem. Det kostade bara en krona på den tiden. Då kunde man åka hur långt man ville. Hur vill du ha de tänderna, Maro? Smått? Så rakt över så? Yes. Sen gör jag om det på riktigt när ja, du tar. Ja, jag vet. Ja, men han är väldigt rolig, Maro. Som ni kanske har märkt. Sen är han omtänksam, känns det som. Sen är det inte mycket mer. Man har ju fått frågan förut. Och folk är så här, hur kan ni två umgås? Som att det är så här, Adolf Hitler och Astrid Lindgren, är de bästisar? Vill du ha den skivad eller hackad? Jag vill ha den tunt skivad. Mina kallingar, syns de? You sexy motherfucker! In med Nykvist så det blir nog tittare på det här jävla stackars programmet. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a... Det är svårt att hitta en mer folkkär skådespelare. Han är älskad i alla läger. Han är skön ut i fingerspetsarna. Rulla ut röda mattan. Cool, snygg och het. Micke Nykvist. Hallå. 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 Välkommen in. Tack. Tja, hej! Hej! Tjenare! Kul! Tjenare, välkommen! Naket, härligt! Ja, naket. Hej! Välkommen! Ja. Får du väl låna en öl? Grattis, tack! Men vi vill ha ett glas vin, va? Det vill vi så hemskt gärna. Var har du varit? Du har varit på resande... Jag var i Norge! Du var i Norge? Och så ett asgarv på det! Jag måste berätta, jag är så glad. Min bok ska ut i Norge. Ja. Det var så jävla... oerhört konstigt att norrmän ska läsa om min barndom. Det är väldigt svårt att träffa norrmän med ångest. Det är liksom, jag tycker de är alltid på tur, känns det som. Det är våran, så deprimerad. Våran klischébild. Ja. Skål! Skål och välkommen. Skål. Välkommen. Tjong. Ja, vi skålar hela dagen. Men du gillar att laga mat, har jag hört. Jo, ja. Mm. Det är bra. Jätteäckligt när jag gör det. Men det är... Vi sätter mycket i arbete. Ja. Hackad chili, fint. Mm. Finhackad. Finhackad. Ska jag ta bort kärnorna? Ja, det kan du göra. Det är rent sida. Kärnorna på slottet. Oj, vad tycker du? Ska man ta bort kärnorna? Det beror på hur starka de är i och för sig. Ja, det är ju godare med kärnorna kvar. Alltså. Mm. Några. Kör några. Ja, kör några. Men Micke, du är en sån som blir nervös av att träffa någon... Tjejer, ja. Nej, men som Lisa Nilsson. Eller alltså kändisar överhuvudtaget. Händer det dig? Ja. Jag tycker det är konstigt med kändisar. Jag vill ha kändis i Sverige. Och då kan vi... Och Norge. Ja, men det är så här att man... och Norge såklart. Men det är ungefär som man... Om man ser väder Per-Erik, så... Tjena. Bara så att man tycker man skulle känna honom. Alltså det... Vi är båda kändisar. Jag är rädd för kändisar när jag träffar kändisar. Att de tror att jag är intresserad av dem för de bara är kändisar. Och det är ju. Så falskt. Ja, det är det enda man tänker. Ja, faktiskt. Men jag har träffat en jävligt tuff kändis en gång. Vi bara åkte ner till Venedig med en film som heter Tillsammans. Och jag och Lukas Moddison satt bredvid varandra. Och det blir Oscar, så planet börjar gå så här. Och jag är flygrädd, eller vad. Och Lukas blev. Alltså det var verkligen så här likkista. Och då säger han, jag har en virre här, sen. Bra, säger jag. Och den tömmer vi. Och så går vi ut... Och sen slår den till, precis på internationella presskonferensen i mitt huvud. Så jag börjar sitta, och det här har jag hört från journalister som var med, att folk hade börjat, är han sjuk? Vad är det som har hänt? Vad är det? Konstig kille. För jag började säga, Lukas Moddison, Bigger Bergman, Bigger Best, Bigger Best, Best. Så här, alltså riktigt jobbigt. Och sen har vi visning på Tillsammans, och det blev värsta grejen på kvällen. Det är som poolparty liksom. Men ska vara i en trädgård, lite avspänt. Och då kommer en kvinna framför mig, va? Michelle Wanzier. Jag bara, och hon var från, det är så här österrikiskt. Och så här, who? Michelle Pfeiffer. She has a private party at Palazzi Gritti, eller sådär. Och då säger jag, no, I'm married. Och så går jag därifrån. Och det är det. Det är inte så smart. Private party. Ja, jag trodde att hon ville ha ett barn med mig. Men sen fattade jag att det var ett fest för 400 pers.
Ja. Ja, men ändå. Men jag är ändå den enda i Europa eller världen som har tackat nej. Ja. Det tycker jag vi skålar för. Ja, det skålar för. Riktigt ointressant. Då behöver du den här framgången i Norge. Ja, ja fan. Kommer hon till Norge, då kommer hon se vem som nobbas. Mm. Som vanligt tjatas det till förbannelse under matlagningen. Så här gör man Mauros bläckfisk. Koka bläckfisken i vatten och rödvin i 35-40 minuter. Koka samtidigt den tärnade potatisen i en kastrull. Slå av vätskan från bläckfisken. Hetta upp olivolja i samma panna, fräs vitlök och chili snabbt. Tillsätt selleri och stek någon minut. I med den kokta bläckfisken och den kokta potatisen. Tillsätt persilja och slå på en skvätt vitvinsvinäger och pressa över citron. Smaka av med salt och peppar. Min mycket bättre bläckfisk är lättare att göra, godare och egentligen på alla sätt överlägsen. Lyssna nu och jämför sen med Mauros. Lägg de avsköljda armarna i en kastrull. Koka upp utan att tillsätta någon vätska. Sänk värmen och låt sjuda under lock i sitt eget spad i ungefär en halvtimme. Ta upp och smaka så det känns möra. Skiva armarna och lägg upp på ett fat. Strö över chili och persilja, ringla på olivolja och pressad citron. Vi är snart tillbaka, då fortsätter kvällens matlagningskurs. Och för att göra allt det goda godare har vi bjudit in Lisa Nilsson. Att man plötsligt står på scen och har glömt att ta på sig allt som är på underkroppen. Man står liksom kvar och låtsas som ingenting och hoppas att ingen ska märka det så här. Jag har himlen runt hörnet. Här står jag, Mauro och Micke och lagar käk och snackar skit. Min magiska bläckfisk och Mauros tveksamma är klara. Vi ska göra saker lite bakvänt ikväll. Vår efterrätt, en klassisk gino, tar lite längre tid än huvudrätten. Så vi kör den först. Ja, vi har hunnit fram till efterrätten som är en paradrätt från PA & Company. Den heter gino och det är olika frukter som man gratinerar med vit choklad under grillen. Så jag tänkte dela ut lite uppgifter till herrarna här. Mm. Och Micke ska få... Kan man ta glass i också? Glass kan man ha till, ja, precis. Man kan ha det, men inte man kan. Man kan, vissa ha det, och vi ska faktiskt ha det. Det finns miljoner sätt att göra gin. Ja, miljoner sätt att göra gin. För att göra den här varianten av klassiken gino behöver du... bananer, jordgubbar, kiwi, vit choklad och vaniljglass. Om Lisa Nilsson vet inte jag så mycket mer än att hon gjorde en låt, Himlen och hörnet, va, heter den, på tv och tyckte det var väldigt bra sjunget. Låten däremot? Ja. Tvivelaktig alltså. Skum. Skum. Men jag lärde, första gången jag pratade med Lisa, det var nu, på en sån här guldbaggegrej. Det står i hängbaren. Ja. Oerhört trevligt. Jag, Mauro, Micke, bläckfisk, pasta och gino. Kan man säga annat än att Lisa Nilsson har himlen runt hörnet? Hon har varit artist i 20 år och nu är hon på väg till mitt kök. En ära, en fröjd och en ynnest är det att få ett så fint besök. Hej. Välkommen. Tack. Hej. Tjus. Vad roligt att se dig. Stäng på. Tack så mycket. Du får komma och hjälpa till och göra lite gino, tror jag. Hjälpa till? Det var Lisa. Hej! Det var trevligt. Vi kramas. Kramas eller hur? Ja, hej och välkommen. Tack så hemskt mycket. Hej. Hej, kul att du kunde komma. Mm, vad trevligt. Slitar det loss? Ja, det gör inget. Jag är van vid att ha matrester över olika kroppsdelar nu för tiden. Ja, vi går till vädret där. Skål. Skål på dig. Och du har fått det. Jag har varit oerhört i världen. Skål igen. Och välkommen hem till Plura. Tack. Plura har jag känt musikaliskt så oerhört länge. Honom blev jag påtvingad en gång i tiden. Ja, jag vet. Herregud vad jag fick hålla på. Då hade jag en pojkvän, Jesper, som var helt galen i Eldkvarn. Och vi skulle gå på konsert på Melody, tror jag. Och då sa min pojkvän så här:
Du förstår, om du ska kunna njuta av den här konserten, då måste du kunna låtarna. För att annars är det inget kul att gå på konsert. Så spelar han in ett antal jättelånga 90-minuters kassettband med hela Eldkvarns samlade verk. Och så fick jag ligga hemma i flickrummet i Tyresö hos morsan och lyssnade och satte mig in i det här. För jag ville ju förstå honom. Jag var ju 17 år och dökär. Du var 17 år. Man vänster på Guantanamo nu, de där banden. Ja, det gör de. Och så lyssnade och så blev jag precis så där hooked också. Och kunde alla texter och låg och liksom, vi låg tillsammans där i hans pojkrum och liksom... Tommy och Eva kör runt i sin skiva och så där. Och bara liksom, ja, och vi var bara kände, det här är så stort. Det här är så stort, det här är så magiskt. Och sen gick vi på Melody och jag förstod verkligen allt. Och sen, och sen blev det ett bestående förhållande. Och sen förhållande. Gick det väldigt bra helt enkelt. Han och jag gjorde slut, men Eldkvarn bestod. Ja. Känns det här som 80-tal tycker ni? Glöm det. Den här rätten lever i allra högsta grad. Den har allt. Den är frisk, syrlig och söt. Full fräs på ugnen och grillelementet på. Skala och grovtärna frukten. Lägg på en ugnfast form. Strö över choklad och gratinera tills chokladen smält och fått fin färg. Ta ut och servera med vaniljglass. Ja, vi har hunnit fram. Vad har vi kommit? Vi ska göra varmrätten nu, Mauro. Din hummerspagetti. Vi ska dra igång den. Yes, baby. Nu, mina damer och herrar, ska vi inleda något som kan leda till en livslång kärlek. Ni behöver olivolja, röd chili finhackad, vitlök finhackad, kokt hummer, vitt vin, tomatpuré, tomater, bladpersilja och spaghetti. Jag och Mauro har för vana att nosa reda på ställen där man kan få tag i lite bättre grejer. Nu ska vi besöka Attavola. Där får man mycket bättre grejer. Framförallt pasta som vi ska sätta i oss ikväll. Tjena. Tjena grabbar. Hej. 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 Vad kan jag hjälpa er med? Vi behöver lite pasta. Ja, vilken sort pasta har ni tänkt er med? Vanliga spaghetti bara, pasta ciotta. Pasta ciotta eller färsk pasta. Vi har lite varje här, som ni ser här, vi har lite varje. Ni får välja lite grann. Om ni vill, jag kan visa. Jag håller på att göra färsk pasta nu vi, faktiskt. Vi kollar gärna, vill, så kan vi fundera kan under tiden. Här har vi det. Sådär, här har vi den, lite färsk pasta. Som sagt, jag håller på att göra nu, så jag har precis gjort degen här. Den är gjort på durumvete och ägg, så det är den enda som finns här. Italiensk maskin förstås. Italiensk maskin förstås. Men om du vill göra tagliatelle nu, då har precis, bara, då, byter du bara munstick. Då byter jag av munstick, ja, precis. Munsticken betyder väldigt mycket för att det, när man trycker på pasta sådär, så det faktiskt, det blir en bättre kvalitet. Än när man skär det. Det blir mer kompakt, exakt. Mm. Så jag brukar göra, sen man kan göra det på olika sätt. Men just tagliatelle, det är klassiska, man gör sådana fågelbord. Ja, man gör så, okay. Precis. Ja. Runt fingrarna sen man lägger den där. Gör ett fågelbord upp nu då. Vänta lite grann tills det kommer här ungefär. Okay. Och du kniper. Sen du drar allt på en gång, det ska vara en soja. Och sen när du snurrar, ja. Ja, typ. Nästan. Bara. Ja, där, det är perfekt. Och sen du snurrar runt fingrarna. Eller handen, det går på jättebra. Det är bara en stor fox. Jag har lite kvar här som praktikant. Lära mig. Så nu ni har sett och man gör färsk pasta så får ni välja nu vad ni vill ha. Ja, men jag tror vi tar det, Checo. Jag litar på... Ja, sådär. Tack så mycket. Ja, och ni får en trevlig helg. Detsamma, detsamma. Tack för hjälp. Arrivederci, piacere, verti conosciuto. Vi ses. Bra. Hej, hej. Okej! Okay. Ja, jag har hackat färdigt. Jag har diskat mina händer. Ja, du är så duktig. Hon har diskat, hon har diskat, hon har diskat, diskat sina händer. Jag har precis sjungat i vitlök, chili och hummerköttet som ska vara här i ungefär en minut. Sen ska jag hälla i lite vitt vin och lite andra grejer. Sen ska det här få stå vila, som det så vackert heter. Lisa, jag var faktiskt med på Grammysgalan när du sjöng den här gången. Oh, det var inte så lätt. Texten handlar om att allt är över och nu är det slut. Och liksom, första textraden är välkommen till kriget, det tar slut idag.
Och så var det en separation som hade brustit där. Det vill säga, när vi åkte iväg mitt i inspelningen till Mexiko och spelade in själva videon till den sången, då... Det var där jag liksom insåg att det här går inte längre. Alltså jag stod och sjöng den här låten en hel dag framför kameran och skulle liksom uttrycka den här textens känslor. Och liksom det var, vi var ute på en stor hacienda och det var otroligt vacker filmmiljö. Så plötsligt klickar det liksom på kvällen efter inspelningen, så får jag en sån här total panikattack i princip. Och då la jag mig ner på sängen och så tänkte jag, gud vad var det som hände liksom, vad var det här? Ja, jag måste åka hem och separera. Men hade du gjort slut innan? Eller? Ja, jag åkte hem och så insåg och bara, vi att vi skulle separera. Och sen till Grammys. Ja, och så var det liksom gala. Och sen... Ja. Och lite gala också. Och så skivbolaget som bara, det här är en sån jävla viktig kväll för Lisa. Du anar inte, hela industrin är här. Känner ingen press. Men himlen runt hållet så var det själv bara, för du är alltid råproffsig. Jag har varit med om en gång när en kompis med fick ett sammanbrott på scenen. Det var jävligt läskigt alltså. Jag började prata Kalle Anka-text. Men det är sånt man drömmer också. Ja. Gör inte alla det? Jo. Att man plötsligt står på scenen och har glömt på sig allt som är på underkroppen. Ja, så hur kunde jag glömma det? Den detaljen. Det där är som en riktig sån här dröm. Det går bra om man står och sjunger och sen halvvägs in i giget. Det känns, är något ändå som känns lite... Mår ni bra? Wow! Får se inte händer. Örebro, Örebro! Det här kan leda till en livslång kärlek. Gör det rätt och hummen kommer att dansa rumba i mun och mage. Dela hummen och knäck klonen. Dela kroppen så klonas kött i mindre bitar. Hetta upp olivolja, röd chili och vitlök i en stekpanna. Lägg i köttet från kroppen. Låt gå någon minut och lägg sedan i klonas kött. Fräs i ytterligare någon minut. Häll i vitt vin och låt det förångas och ta sedan pannan av värmen. Tillsätt tomatpuré och finhackad tomat. Strö över bladpersilja. Koka spagettin och lägg ner i såsen och vänd runt några gånger. Salta och peppra. Häll till sist i en skvätt olivolja och garnera med bladpersilja. Bär i triumf till bordet. När vi ses igen blir det lek och stoj i Mauros regi. Åh, oh, Gud. Ja! Hallå? Vad säger man på italienska? När han väl har chatt färdigt ska vi sätta oss och käka. Det finns ju vissa grejer som bara är på film. Att till exempel om du och vi var ihop och du ska göra slut, skulle jag spy. Ni satt kvar. Det gjorde ni rätt i. Min delikata efterrätt är i ugnen. Men först är det dagisdags med Mauro och hans lekar. Den som först känner igen det säger sitt namn och, eller skriker rakt ut. Om man säger bandet. Bandet och låten. Det där är svårt. Jag är domare alltså. Det är bandet och sen låten. Sen när är du domare? Sen första programmet. Du var så full då så du märkte inte. Ja, då är det alltså klippmöjlighet som ska in på Lodet 4. Ja, men det är bra. Plura är domare. Jättekul. Kyrra, stay och kyrra, go! Rollinsson! Vi har en vinnare. Nej! Nej, jag sa fel! Fast du sa fel låt. Du sa rätt låt. Jag rätt låt och fel band. Ja. Klass. Men Micke sa, han vann faktiskt för du sa fel band. Nej! Jag sa rätt låt. Hon sa ju rätt låt. Men kan man säga att Lisa vann när jag hade rätt? Jag fick generande minus. Det är en ganska... Det är ofta en situation man hamnar i. Som killar hamnar i. Ja. Hamnar i som kille. Ja, men herregud. Lisa, Creedence. The Water Revival. Jag har rätt med någon annan vinner. Ja. Nej, men fortsätt. Du är ju på galen. On the horizon when the wind. Varför står jag och sjunger den där jävla läskiga? Det är Up Around the Bend med Creedence. Up Around the Bend? Ja. Så att du får ju rätt här, så att nu står det 1-1. Mm. Har du ens visat vad man kan vinna?
Nej, för jag vet inte vad priset är. Det står bara här och är din domardräkt. Alltså, vinnaren får välja. Här har ju priset. Det är någon kasse. Det här var ju skitroligt. Det ser ut galet. Nej, helt. Vi har ju en färsk pasta som Mauri gör. Det ser ut som att vi precis släpps ut ur fängelset. Efter någon slags rehabilitering. Ja, sådär en kassa som man springer. Det kan också vara finska stjärnreporter. Men kan man gå? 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 Men fan, kör ett jävla själva. Okej, okay, det här är sista avgörande riffet. Åh, oh, Gud. Ja! Men Gud, vad jobbigt. Men han är inte någon av er nailar. Ja. Det har jag ju kört på bloggen här. Vadå nejlar? Känner du igen? Gud, vilka krav. Ja, eller hur? Krav. Ja, hela tiden. Jag skulle vilja gå så långt som att säga hot och krav. Jättegott ja, musik. Desperado. Tack! Ja! Desperado. Why don't you come to your senses? You've been out riding fences for so long now. Desperado. To your senses, you're out riding fences for so long now. Okay. Det är dags att slå sig ner och käka. Ja. Mina kära gäster. Och det är en gnisselstol, vad härligt. Skål, ja. Alla. Kul. Gott. Trevligt. Ja. Troligen. Ja. Vad gott det var. Man hoppar på slutet. Det är artigaste gästen man har haft i hela sitt liv. Ja, men det här var gott. Men vi har ju stått där. Men nu ska jag säga, här har vi en bläckfiskgrej som Maura har gjort. Varsågod. Bläckfisken med potatis. Ja, det är så här, de är de här små baby squids. Det här är ju Mauros bläckfisk. Får man börja direkt när man har fått upp potatis? Ja, Mauro, här har du gett en ting. Eller trinkert. Nu har vi då min bläckfisk. Oj. Som är... Jag har inte smakat den, men jag vet att den är godare. Och herre gissas. Nej, men den var lika god. Supergott. Nej, jag är ledsen, men det var de små... Svarta godingarna ändå. Det är faktiskt Mauro som vann. Ja, nu säger jag som en mor. Herregud, det är som en tavla. Ja. Vad var det din mamma brukar säga? Gå och lägg dig. Nej. hur var din barndomsmat då? Det var väldigt mycket goda middagar och stora bjudningar och vackra dukningar och umgänget kring bordet. Micke, kommer du ihåg något? Hur var din... Nej, det var inget bra. Det var inget bra? Nej, det var inget bra. Men min mamma var inte så matintresserad. Nej. Och det kunde bli så här spagetti med fläskkotlett. Alltså, jättekonstigt. Ja. Men så en dag så köpte Malmik med i en sån här... Mamma där... Jag älskar ändå. Men inte det. Men hon gick med i en... Man kunde köpa... Alltså, prenumerera på rätter som kom. Det på posten. Och så hade de en plastkartotek. Nej, så här. Den där. Kort. Ja, och då... Ja, idag är det torsdag. Idag är det torsdagskortet. Mm. Ja. Och så gjorde vi det. Ja. Och då var det en dag när det var Hawaii-pudding. Hawaii-pudding. Nej, det kan inte bli bra. Alltså det är räkor och ananas. I gelatin. Så. Okay. Så. Nu vattnas det. Ja, nu blir det här. Och på det så har du då en Rhode Island som fanns väldigt god på den tiden med mättade fetter i en flaska som man... Och det var middag liksom. Det var inte bra alltså. Aj. Det här var bland det liksom snuskigt godaste jag ätit på länge. Ja, det är ju snuskigt gott. Men det, jag fick såna gåslever feeling just för att det är så det är ju man där otvekbart tvekbart är det heter. Lisa, jag var faktiskt med den första gången du åt gåslever, vilket var när vi skulle smöra för dig på någon, när du hade dragit in så mycket pengar till vårt skivbolag. Innan jag fick börja äta.
Så kommer upplyste, upplyste Johan kommer Ekelund, så upplyste då vegetarianen Johan Ekelund mig om exakt hur man behandlar gässen. Ja, jo, det var det. Jag tror det var Johan. För att få levern att växa. Jag vill inte ta upp specifika namn. Du vill nämna Johan. Då gör vi det. Ja, men han försökte bara rädda mig och gässen. Det var ju en ädel gärning. Men jag fick ju tyvärr smaka men på levern. Men när du hade smakat på den här gåslevern. Då säger Johan då, eftersom vi nu har breakat till. Vet du hur de här stackars gässen far illa när de trycker ner mat i halsen på dem och så här? Och det är så jobbigt och deras levrar blir över, oversized och hittar det. Vad Lisa säger medan hon lustfyllt smackar in en liten klick gåsliver till sig. Du, jag skulle kunna personligen åka ner och stripa de här jävla gästen själv för att få den här klicken. Så uttrycker jag mig inte. Jo. Nej. Okej, jag kommer Mauro Skokos. Tack för det. Hummerpasta. Allora. Allora. Hummerpasta. Vad säger man på italienska? Linguine alla ragosta. Ragosta? Aragosta. Ja, det här fick du inte i Norge, kan jag tänka mig. Ja. Du är ganska stor där nu, högt upp. Ja. Vi har nämnt det lite, vi har berört lite tidigare, men... Det är ju så. När man börjar bli en sån kändis eller vad man är, så blir man så upprörd över vad som står. Mm. Men jag tycker det är värst när man blir citerad och inte har sagt det. Det tycker jag är. Det är som att ordförrådet är ändå mitt förråd. Jag har en och bara så här, det var Expressen såklart. Intervju så frågade han så här, vill du till Hollywood? Ja, det är ingen speciell grej för mig. Jag tycker det vore kul att göra fransk film, italiensk film. Men du skulle gärna vilja bo i Hollywood. Nej, jag skulle faktiskt inte vilja bo där. Jag har bott i USA. Jag hade en litet... Du tycker ändå att Hollywood är bra? Alltså, det finns väl kanske något... Några delar där som man kan gå... Jag vet något sådär. Och så var det liksom bara... Mikael vill till Hollywood. Mm. Och då kändes det faktiskt kränkande på det sättet att... Jag låter så jävla dum i huvudet. Ja, men det är ju sådana där jävlar som... Det är som att gå ut på ett minfält liksom. Ja. Har bestämt sig. Det är bara springa åt andra hållet. Mm. Ja, tyvärr är det så. Det går liksom aldrig... Det går inte att smarta sig ur de där situationerna. Nej. De är så skickliga. Mm. Är ni trötta på att se alla de här kändisarna som invaderat mitt hem och stoppat sig fulla med min konst? Just det, mat är konst. Stäng av då i så fall. Men då kommer ni att missa det här. Och framförallt det här. För jag har himlen runt hörnet. Hallå där! Vi har avverkat föret och huvudet och ska ge oss på det söta. Och då menar jag inte Lisa. Nej, inte Micke heller. Mina vänner. Okay. Här är den Gino som vi gjorde tillsammans för typ en timme sedan. Låt oss avnjuta detta underverk. Skål! Jag har fått för mig att jag har tävlat i slalom. Mm, okay. Tror du att jag berättade så många det gånger. Okay. Alltså, vunnit en slalomtävling. Ja, jag har vunnit en slalomtävling. Men när avlevade du den myten om dig själv? Det var att jag plötsligt kom på, nej men herregud, jag har aldrig tränat slalom. Men hur gammal var du när du planterade längden då? Det var, kanske var 7-8. Och då var jag med i en slalomtävling på ett högfjällhotell. Och det var så här fyra pinnar. Ja. Skidskolan skulle ha. Mm. Och alla andra ramlade och jag åkte in. Okay. Och hur transformerades det här till att jag har varit en alpin juniorstjärna? Det steg mig åt huvudet, Mauro. Men grejen var att alla ramlade utom du. Ja, men det är inte så konstigt. För det var ingen lögn egentligen. Nej, jag vann ju. Jag fick en kniv, men det fick alla de som ramlade också. Jag ljög om att en kusin hade dött för att jag var ledsen för att jag blev... utstött av två tjejkompisar som hade lovat mig att vi skulle gå på teater. En kompis skulle gå på teaterskola med mig och sen fick jag plötsligt veta att hon hade gett den platsen till en annan. Och då blev jag så förfärligt förtvivlad så jag grät och grät och grät och så var jag så generad över och skamfylld av den här situationen. Ja. Så när fröken då frågade varför gråter du? Vad är det som har hänt? Är det någon som har varit dum mot dig? Nej, sa jag. Min kusin Susanne har dött
helt plötsligt. Och det är lika obegripligt som att en elefant skulle gå förbi här utanför. Så säg nu ingenting till mamma om att jag har berättat det här. För det är så känsligt för hela familjen. Det går inte att prata om det hemma. Men det var ju smart där. Min är ju bara genomblåst. Det är ju så dumt. Jo, förvisso. Man kan bara gå på det själv. Jag tycker det skulle vara kul att höra av en skådespelare vad som, om man ska gestalta en lögnare eller en lögn. Finns det tricks? Vet man så här att när någon ljuger, då gör de ofta det här. Eller man har ett tics där man kliar sig. Eller finns det sådana? Eller är det bara att man går på sin egen erfarenhet och intuition? Liksom? Då är man inne på två olika sätt att spela teater. För då, en är att du visar vad du gör. Och då skulle du visa att jag var i USA precis. Och träffade Bill Butt. Ja, eller, och när du gör det här då? Och då tänker man, det ska se ut som att jag ljuger. Ja. Och vad kallar man den skolan för? Dålig. Den är förevisande dålig. För den som ljuger ser aldrig mer sanningstalande ut än när lögnen kommer. Alltså när jag var i USA, då. Det där har lögnan. Mm. Det är där. Och det är typ att, ska du spela full? Är du full? Vill du verka nykter? Är du trött så försöker du bli pigg. Alltså det är... Så klischén om att spela någon... Dialektiskt bara, hela tiden. Okay. Och det är det du läser om. Okay. Men det var en konstig jävla artikel i någon tidning som skrev att du kan inte ha skådespelare för de blir utspelade av amatörer direkt. Och det är så dumt. Alltså för att kunna säga en replik så måste du kunna en viss förkonstling. Och det är svårt. Men är du amatör och ställer det och blir iakttagen av en kamera eller en publik så blir du spänd. Det bara är så. Mm. Och då pratar du jättekonstigt. Mm. Och då får du ofta fallande replik. Men vad håller du på med då? Ja, men vad gör jag? För det här. Vad hinner man på med? Mm. Och det är bara att lyssna på sån här. Får jag äta snuten kommer? Men är det på riktigt? Fan, snuten! Lägg av honom. På ett film, det tycker jag är kul att se. Det finns ju vissa grejer som bara är på film. Att till exempel om du och vi var ihop och du skulle göra slut, skulle jag spy. Det har jag aldrig varit med om. Eller så ska jag ställa mig där och så ska hasa ner och sitta på huk. Och bara, det har aldrig hänt. Det har jag också gjort i en video. Det är det värsta jag sett. Det var ingen som trodde på det. Eller när någon ringer och så bara... Vad tog du åt henne? Ja. Tittar in i luren. Det har aldrig existerat. Det finns inte någon i luren. Det är jävla det. Vad tog du åt honom? Hallå. Och det är liksom varenda jävla såpa. Ja, vi pratar om de här klyschorna att stamma fram repliker som man hör i alla svenska filmer. Har någon som stammar? Ja, det är Lennart. Ja, det är benet. Det är brutet. Ja, han behöver vård. En ambulans. Säga, och så kan man säga två gånger så. Vad menar du? Ja, det är brutet. Han behöver ju vård för fan. Och då tänker man så, varför har alla bara stammar? Jag har bara känt två stammar hela mitt liv. Jag är 47 år. Men de i svenska tv-serier... 47% av alla som medverkar. In med dem där, bara in med stammarna. Men jag börjar ju fortfarande. När jag tycker något är känslosamt, då börjar jag blinka som en idiot. Och det är därför är videot och ser det man gör. Men då kan jag bli så här, ja, visst. Och liksom... Den här jävla känslan så... Ja, och jag spelar en sån här värsta jävla brottslingen vägen ut. Och så bara skittuff. Kom igen, vi måste spränga den här. Men alltså, det är så krockskadad så att det går inte att tro på. Det är ju helt vansinnigt. Och liksom, då gjorde en film, då var vi två europeer, vi gjorde en i Kanada. Och så var bara så här Hollywood. Och när vi ställde så han var engelsman Rufus Velletan och jag, då sprang alla och kollade i så här i monitorn, andra skådespelare också. What the fuck? They are standing there talking. Och det är liksom vad vi gör. Mm. Det är en annan tradition, men de måste liksom hela här. Men det är den amerikanska traditionen du pratar om. Ja. Där man använder och det är liksom det kommer från det här med att ha bomullstussar i munnen och det är rena larvet. Actors Studio stilen är ju I have to peel an orange to say that I love you. Mm. And I think it's very yes, it's, we have to sell that thing. Mm. Yes, we do. Yeah. Mm. Är det Actors Studio? Ja, det är jävligt dåligt. Om vi skulle spela nu, då sitter man så här, well, I don't think you have to, and you, då tittar man bort hela tiden, lite. Asså. Så, kolla nu, nästa gång det är Pacino, Bacino heter det.
Och den nu då? Ja. Men det tycker jag är så jävla flurigt. Det är liksom man ska sitta så här och det ska se ut som en närvaro. Och sen har det riktigt intressant det vi pratar om. Då börjar man också ta in folk som inte finns. Dåligt. Nej, nu tror jag att vi hör en sång av Mauro och Lisa, kände jag. Du vill ha kaffe med mjölk? Inga socker. Vill du ha handtag? Jag vill ha den där koppen. Utan att mening är det mot. Att det är någon som gör det. Därför är det så. Ska du behöva ha det så här, Pura? Ska det vara jag eller? Är det resten av ditt liv? Ja, jag bor, Tommy och Eva kör runt i sin skiva. Det är så här munkarna. Så många människor omkring mig utan varken mening eller mål. Alltid någon som blir över. Säg mig, varför blir det alltid så? Sett mig och tänkt att nu det är väl ändå hennes tur. Min tur att träffa någon som vet vad jag behöver. Det verkar som mina ensamma dagar för alltid är över. Så här ser mitt liv ut. Så här ser mitt kök ut. Ni börjar kunna det nu och känner ingen avundsjuka för all del. Hos mig är alltid fullt av artister, god mat och gott vin. Lite avundsjuk? Ja, man är rätt bortskämd. Ändå händer det ibland att jag sitter här mot slutet av en kväll och somnar till. Vinet och maten gör sitt. Mauro brukar ta över ruljansen och gästerna hittar sig småningom nu på egen hand. Ibland kan jag då upptäcka helt nya saker när jag tittar på programmet i efterhand. Jag ser detaljer som kameran har fångat men som gått mig förbi. Mickes blick när Lisa sjunger Himlen runt hörnet, en sån detalj. Man ser det så tydligt i tv-bilden. Inte ens Sveriges bästa skådis kan spela oberörd när Lisa sjunger. Vi fick allt ikväll. Mat, vänner, nya vänner, vin, mer vin och den där obetalbara blicken. Så ser mitt liv ut. Sämre kunde man ju ha det. Sån låt som är dålig, som vi alla älskar, typ såhär Boris the Spider eller något sånt här. Ja. Vi far till fjällen, fest hela kvällen. Nästa vecka har jag slarvat med låset igen. En rebell kommer hit. Carl-Johan De Geer tar sig in och sätter sig till bords. Med sig har han Sarah Dawn Finer och tillsammans ger de mig och Mauro en kväll med konst, konstigheter och sång. Falling down on my knees, begging for some kind of peace. Vad ger vi dem? Mat såklart. Just give me one day, one night, one life, huh?